Det är dags för jultomten att modernisera. Jultomten investerar i en intelligent fabrik med uppkopplade processer. Tack vare investeringarna kan produktionstakten ökas och kostnaderna minskar. Och med mer pengar över kan mer pengar gå till välgörenhet. God jul! God jul! God jul! God jul! God jul! God jul! God jul!